Filma. So. Jag gjorde 200 pump. Jag gjorde en 200 pumpar i län idag. När vi körde. Ja, ah, just det, ja. När du var i min hub. Och hur fick du den före mig? Jag fick en och tills. Fast en och snyggt. Det var inte så jättesnyggt. Jag typ väntade lite på dig. Jag skulle ta i sönder den väggen, men jag visste att jag skulle 200 pampar. Okej, en får bara gå på mig från början, okej? Jag går på honom, jag går på honom. Nej, okej, det är din tur, för jag dödade han 2 gånger. Jag ska bara kolla. Om du dör... Jag fick den! Men alltså, låt mig finisha! Ja, men om han blir knockad så ska jag döda dig. Men hallå, jag fick den väggen. Du stod med, jag fick den väggen. Jag såg inte riktigt. Nej, jag håller. Allt jag såg det blev var 200 pumpad. Okej, vi kör att man får inte bättre än att man får inte... Min tur. Ja. Jag kollar bara. Det är 2 på mig. Nej, men det är jag mot dig. Jävlar vad du spammar. Jag missar inte ett enda skott. Spamma innan man missar typ. Jag missar inte ens ett enda skott. Jag träffar alla. Spamma är när man har jättelite. För man har inte typ reloadat sin shotgun. Och så man bara spammar. Jag gjorde inte det. Jag bara träffar alla skott. Om du springer runt så brukar jag skjuta mycket. Ja, men det är säkert du nu. Ja, ja. Vem är där? Jag är där. Du har healings. Jag är så död. Eller? Okej, okay, jag låter dig finisha han. Jag kan stanna. Han är där. Headshot. Finisha han. Vad är det? Det kunde vara 200 pump. Alltså, Men jag ska väl ärlig, Leon, det är jättesvårt att köra mot alla. Jag känner. För att jag gjorde mot Jem, Walid och Obada mot mig. Jag vet hur det känns. Fan, det är bara för att du har aim assist. Jaja, varför inte ska jag ha det? Jag spelar på kontroll. Ja. Ja, det är din tur. Oh, jävlar. Gå. Nej, men det är din tur att döda han. Ja. Jag kan droppa healing till dig. Snyggt. Jag vet att det är svårt, Leon. Jag tror jag har 5-6 kills. Hur många kills har jag? Du har 5 kills. Ja, det har jag. Det är min tur nu. Yep. Alltså, Leon, kan du göra ett sönder på det här? Ja, okej. Okay. Kan du göra ett sönder på det här? Kolla. Jag tar bara det. Ah, det där var spam. Nej. Jo. Du sköt på väggen typ flera gånger. Du nice. Där tog på ett liv. Nej, skojar du? Du skojar. Okej, nu ska jag göra try hard. Ja, jag också. För att han var själv, jag vet inte, jag är så bra. Nu kan jag göra try hard. 200. Min tur. Du dödade inte han. Eller vill du? Okej. Alltså låt mig gå för finish.
Ja men finisha han, du måste inte bara vänta där 7 år. Bygg in dig och sen finisha han. Du kan inte bara vara... Du kommer från en sekund när jag ska finisha honom. Ja men då får du bygga runt dig. Och sen hila lite. Okej, kolla. Om jag är själv, jag kommer bara bygga in. Min tur. Det är min tur nu. Leon, det är jag, det är jag. Låt mig bara bygga lite fönster. Leon, det är jag! Nej! Jag vet exakt vad du... Oh! Min tredje 200 pump. Men Leon pushar alltid, så det är inte udda. Ja, vad skönt, Vegge. Jag bara... Alltså, det var riktigt snyggt. Var det missklick? Va? Var det missklick? Vad sa du? Missklipp? Vad menar du med missklipp? Råka skjuta. Nej, nej. 100%. Vadå 100%? Jag har 200 pampat dig 3 gånger nu. Det gör, det gör, det gör, det gör. Ja. Alltså du bara säger det för jag har 300, jag har 200 pampat dig 3 gånger. Kom igen, Sacke, du dödar han. Skojar du? Okej, när du ska aima så kollar du, så gör du typ en 90, en 360. Och Leon bara krigar, han bara... Ska jag droppa healing? Uff. Vadå? Måste du gå? Jag måste gå och sälja barn på Ica Max. Nej, inte ett lag jul. Ska du leva? Skulle du inte köpa en julgran på... Vad ska han köpa en julgran? Maxi. Varför går du inte att lägga så? Alltså, oh my god! Jag missade skotten. Jag missade typ 3 skott. Du missade typ 5 skott. 3 skott max. Vad har jag fått döda? Ja, men shotgun. Med AR, nej. Om du tar ut din AR och spammer kommer jag säkert döda dig. Antonio. Varför lägger du min stair där? Va? De lägger min stair där. What the? Alltså du bara vänta där. Bara edita ut och så jag kan 200 pampa dig. Jag försökte resetta min stair. Jag vet en grej man kan göra. Kolla om det är en person som ska hela tiden one pump. Många kills har du? 4. Jag 8. Men du har bara fått 1 kill på mig. Eller 2. Jag tittar ändå. Okej, ja. Vänta, vänta. Okej, jag ska edita. Men varför väntar du där? Bara kom ut. Okej. Vill du, jag ska tryharda för fan. Det är så 10-3. Va? Försök ta mina väggar. Jag kan inte ta dina väggar för att du spamtrycker dina väggar. Nej, jag håller inne mina knapp. Ja, det gör inte jag. Du provar utan att göra det då. Ja. Wow. Alltså fan vad du suger. Vad kommer där? Bara... Okej, vi kör till 20. Jag ska låta dig vinna. Sen... Alltså, varför lägger de min fisk där?
Ica Maxi. Det går inte att edit alltså. Alltså hur? Merry Christmas. Så edita. Jag pallar inte vänta på dig. Det är för att du har mindre ping än mig. Nu har jag 2 ping, let's go. Okej, jag dödade mig när du har 2 ping. Nej, nu, jag har inte 2 ping, jag har 19 ping. Nej, det är nice. Vad kan man se man, där man har ping? Man går in på settings, men då får inte du döda mig om jag ska visa dig. En närbasör, det behövs inte. Vet du, gem, joina. Ja. Vad? Lägg av! Lägg av! Jem, jag han har 200 pumpat mig typ lika mycket. Han har 200 pumpat mig typ 3 gånger. Jag kan inte 200 pumpa era mammas fitness. Kolla, jag har 200 pumpat han 3 gånger. Tycker du det där är roligt att säga så? Det är inte riktigt trevligt, men det stör mig inte. Alla som har knullat en tjej säger What the Actually, det där var inte spam. Jag träffade inte alla, men jag träffade mycket. Jag hade 77 health. Jävlar. 133 damage gjorde du på mig. Tror jag det. Om jag kan matte. Men så du sa det. Press up your dream, it's a salami dala. What you gonna do, it is burn in the water. So press up your dream. Varför lyfter du, Leon? Han rör skryta. Vi har 200 pumpat han typ 4 gånger. Han rör skryta. Never get free. Jag kommer lägga ut dem på TikTok och sen du kommer se hur sjuka de är.